Ibland behöver man inte ens undra om världen är galen, utan det är lätt att konstatera att den är det. Exempelvis, när ett företag som heter Long Island Iced Tea Corporation döper om sig till Long Blockchain Corporation och aktien stiger 500%. Alltså ett företag som tillverkar drinkmix, sånt här iste-mix för att kunna göra det här spetsade isteet som heter Long Island Iced Tea. Helt plötsligt ska de satsa på blockkedjan och småspararna hoppar på och aktien sticker. Eller när ett företag som heter Rich Cigars som säljer cigarrer över disk säger att nu ska vi omfokusera, de går ut med pressmeddelande, ska omfokusera på blockkedjan och aktien sticker 2000%. Longfin, ett företag som sysslar förvisso med finansiella tjänster, köper ett litet blockkedjeföretag som ingen har hört talas om och deras aktie sticker 10 gånger. Det här är blockchainwashing, eller chainwashing kortare, eller blockkedjetvätt på svenska. Och vi känner igen det här från förr. Så fort det blir liksom hype runt ett utvecklingsspår så kommer de här småföretagen som har sina penny stocks, eller på svenska frimärksaktier tror jag det heter. Alltså väldigt lågt värderade aktier i stora antal. De är lättköpta så att säga. Och så går de ut med ett meddelande att de ska göra en storsatsning som ska förändra världen och nu ska de dominera den här marknaden och så hoppar småspararna på. Vi har sett det här på lite olika sätt tidigare. Det senaste var väl cloudwashing när alla företag skulle syssla med molntjänster. Vi känner igen greenwashing när miljön var het och det är den i någon mån fortfarande. Men nu är det många företag som gör ett seriöst grönt arbete och det är ju något helt annat än greenwashing. Vi har CSR-washing, corporate social responsibility, alltså socialt ansvarstagande som man smetade på sitt dåliga företag för att det skulle se bättre ut. Och inte minst så kommer vi kanske ihåg online eller dotcom washing som vi hade runt millennieskiftet. Och här är vi då inne på det som gör mig så ledsen. När småsparare förlorar sina surt sparade pengar för att de tror att de ska kunna bli rika snabbt. Vi kommer ihåg runt millennieskiftet när vi hade Spray och Bredbandsbolaget och inte minst Icon Media Lab och Johan Stolf von Holsteins alla bolag som målade världen i rosa skimmer och Let's Buy It och allt vad det nu var. Och så gick man in med sina pengar där och så förlorade man alltihopa för man hade inte förstått att det var liksom att det var en bubbla. Och så ser jag det nu också. Alltså inget ont i blockchain överhuvudtaget. Jag högaktar tekniken, jag högaktar de stora traditionella företag som gör ansatser nu att skjuta in sig på det här området. Och inte minst så högaktar jag alla startups som kommer ifrån en äkta plats som förstår blockkedjan och verkligen vill bygga på den för att utmana de traditionella branscherna och lyfta nya. Ni vet så här, det tycker jag är fantastiskt. Men när ett litet företag som ligger där och kämpar med sin ordinarie affärsidé och i princip via sin aktiehandel framstår nästan som en scam, som ett rent bedrägeri. När de använder ord som blockchain och blockkedja för att bara så artificiellt boosta sina aktier och göra pump and dump affärer. Alltså det där är inte bra. Och jag har suttit 1,5 timme här nu ungefär och tittat igenom den svenska marknaden. Jag kan säga att det finns ansatser, det finns en del företag här i Sverige också. Som försöker ägna sig åt greenwashing eller chainwashing. Och lyckligtvis så ser jag ingen rörelse i deras aktier än. Och jag hoppas verkligen att jag ska slippa se det också. Så att uppmaningen här det är helt enkelt att ja, skin in the game, var beredd att investera. Alltid med pengar som du är beredd att förlora. Men snälla, gör det då på rätt ställe. Gör det med huvudpåskrivet och se upp för de här fake-företagen vill jag faktiskt kalla dem. Men det var det om det. Nu tänker jag ta lite julledet så att juldagen och annan dag jul, måndag tisdag så blir det ingen ensak idag. Men då kan jag tycka att du kanske kan titta ikapp de gamla lite grann. För många har ju hoppat på sent här och även om de bygger på aktualiteter hela vägen tillbaka till avsnitt 1 i juli så är de nog lite så här fortfarande evergreen. De är fortfarande aktuella de flesta av dem. Och om du går in och börjar diskutera så lovar jag att hänga på den diskussionen så att vi kan prata tillsammans. Du hittar dem på jardenberg.se/ensakidag. Där finns länkar till var alla inläggen finns någonstans och så hur du kan lyssna på dem.
Och som vanligt så blir jag jätteglad om du hänger på podden också. Prenumerera gärna på den. Jag hör fantastiska berättelser om hur folk sitter och lyssnar på det varje dag på väg till jobb. Eller hur de lyssnar på en sak idag medan de står och mekar sig på morgonen. Och sådär. Jag tycker det är jätteroligt. Och ja, nu har jag ingen tomteluva, jag har inga bjällror, jag har inte ens någon glögg på bordet. Men jag kan väl ändå få säga och önska er och tacka så hemskt mycket för den tid som har varit. Att nu tycker jag att ni ska ha en riktigt rackarns jäkla god jul. Och så ses vi på onsdag den, vad blir det då, den 27, va? 27 december. Tack och hej!